En programserie om Sveriges riksdagspartier. I Sverige har vi något som kallas för allmän rösträtt. Det innebär att alla svenska medborgare som är 18 år fyllda får vara med och bestämma om vilka som ska styra i Sverige. Det gör man genom att rösta på det parti som man tycker driver bäst politik. Det här är en viktig del av ett demokratiskt samhälle. Men hur ska man veta vilka partiernas viktigaste sakfrågor är? Och hur ska man kunna skilja partierna åt? I den här programserien ska vi reda ut vad våra riksdagspartier står för och vad de tycker i olika frågor. Och hur ska man egentligen veta vilket parti man ska rösta på? Vi tittar översiktligt på de olika partiernas historia. Vilket ursprung har de? Vad stod de för förr? Och vad står de för idag? Och hur har partierna utvecklats genom åren? Vi får även träffa en ungdomsrepresentant för varje parti i Felix möter. Hej och välkommen, vi kan ta och slå oss ner. Hej. Under en kortare intervjusession ställer vår programledare Felix Renqvist respektive ungdomsansvarige mot väggen. Partierna får bland annat presentera tre värdeord som representerar Centerpartiet. Vilka har det varit? Och grillas i 10 snabba. Och då går vi vidare till 10 snabba. Ett test som tar pulsen på några olika frågor. Fler poliser? Gärna. EU? Nej. Feminism? Gärna. Högre skatter? Nej. Till sist får vi en kortare sammanfattning av partiets viktigaste punkter på ett enkelt och pedagogiskt sätt. Programserien Sveriges riksdagspartier kommer att hjälpa dig att ta reda på vad partierna står för, så att du som tittare lättare kan få en överblick över de olika partiernas politik och viktigaste frågor.